Vindkraftparken Blaiken är en av de största i Europa. Och idag har Andreas och Jonas fått ett viktigt uppdrag. De gör sig redo för att ta sig högst upp i ett av vindkraftverken. Sedan någon tid tillbaka, under 5-4 dagar, så har en turbin som tappar en av sina vindgivare. Jag tror det här ska vara... Här har vi svampen. Det är med då. Vindgivaren som är trasig sitter högst upp på toppen av vindkraftverket. Vindgivaren mäter vindens hastighet och vinkel och sammanställer informationen. Och utan den funkar inte turbinen. Alltså utan vindmätning så har vi ingen produktion, så är det. Det är en av de mer kritiska delarna som måste fungera. Det blåser väldigt mycket, men väderprognosen säger att vinden ska gå ner. Och vi ser ju en tendens att det börjar gå ner. Nu är vi under gränsen till vad vi får vara och jobba. Och det är medelvind på 12 meter ungefär. Så vi kan chansa att åka upp och se om det var för det verkar trappa neråt. Vi chansar på det. Åh, jäklar. Försäkta väskan, men kan jag ta upp den? Oh! Och det kändes i kroppen att vindarna ligger på, men... Det enda är ju att det blir ju kallare, det blir lite mer obehagligt, för det blåser in i ansiktet. Det är mycket kylan, jag är bara på kylan mer och mer. Ja, är du redo? Satt fast ordentligt, så att... Jag sitter fast, du kan komma upp. Jonas och Andreas är nu 100 meter över marken och det är dags att byta den trasiga vindgivaren. Det är minus 15 grader och dessutom ställer rejäla vindbyar till med problem. Man kan ju falla om det kommer en vindpust, så att säga. Det finns ju kastvindar som kan tvärkomma och då kan man ju, ja, tippa om man inte står bra. Det är gränsfall, men det är godkänt i alla fall. Jag sitter ju fast i hajkrokarna, så att det är ganska lugnt. Det var det lite hårt på snö under skorna, men... Ja, det har varit lite halkigt. Ja, för att rensa undan. Säkra upp lite. Jag måste ju ta bort iskakan där som är för min egen säkerhet, så att jag kan stå säkert. Har inte jag gjort det och så kanske ett issjok lossnar, då kan jag riska att jag följer mig ner. Och det vill jag inte. Jag provar att dra på försiktigt här då. Ja, han kommer. Den här givaren har ju stått och mätt sedan parksbegynnelsen. Han började vara 8-9 år gammal. Och troligtvis har han då fallerat därför. Det är tidens tand. Den här utsikten tröttnar jag aldrig på. Man känns som att man är högst upp på jorden, om man säger så. Jag är nöjd, man ser mycket. Fina dagar kan man se långt. Vilken drömdag. Ja, fin. Alla dagar har sin charm. De tjockdimmiga, när man knappt ser någonting, har ju sin mystik i sig. Och de här blå himmel, kyliga, friska vindar, det har ju skönheten i sig också. Ja, men så där kanske. Yes. Ska vi se om vi fick någon nya i världen nu, om det fungerar nu till slut. Ja. Ja, men så där. Nu är jag nöjd. Jobbet flyr på väldigt bra. Ja, men du, då packar vi ihop. Då är vi som klar. Snyggt. Det enda var ju att vinden började få öka väldigt mycket. Vi kände ju hur det ryckte i skjortärmen. Det gjorde vi. Men eftersom det flöt på så snabbt så var vi fort färdiga och vi kunde åka ner och starta till bilen.